Hej och välkomna! Idag har jag det stora nöjet att få prata och ha ett samtal med Per Ragnar. Där vi ska lära känna honom, kanske lite bättre. Och också gå igenom lite grann vad han har gjort i sitt liv. Ja, välkommen Per! Inte säkert det blir ett nöje och vad han gjort av sitt liv. Ja, det vet i fan, men vi försöker väl i alla fall. Det börjar Vi bra. kör igång, ja. Mitt första möte med dig. Ja, jag tänkte det nu. Jag kommer att tänka på det direkt alltså. Ja. Mitt Ja. första möte med dig, det är ju på Riksteatern. Ja. Ja. Och det är 97 tror Ja. jag, eller 96. Ja. Ja. I en pjäs som handlar om Nürnbergrättegången. Ja. Ingen går fri. Nej. Och jag skulle spela sekreterare. Ja. Och du var förhörsledaren. Ja. Ja. Och det var ju ett fantastiskt Ja, och samarbete. det gick inte alltså. Jag har aldrig varit med om den mest seriösa, tunga pjäs som finns. Och bara jag ser dina ögon så ser jag din farsa, va? Och jag bara garvar. Och de där pigga, bruna ögonen som ämnar, och så den där sträckta nacken som du hade också. Och så brast jag. Det var inte roligt att vara med, vad heter det, våra medspelare, Men det men var en fantastisk ja, kväll, det det var en var fantastisk tid verkligen. ja, för fan. Och där utvecklades ju en vänskap verkligen som jag är väldigt glad Ja. för. Ja. Och vi har haft många fina samtal verkligen under åren. Och jag tänker så här, om jag skulle fråga dig, alltså folk generellt nu, hur tror du de känner dig, människor generellt sett? Jo, det är så här. Jag har tre kategorier av publik. Jag har de här, om vi då säger plus, nu får jag nästan, vad blir det, inte plus 70, det är nästan, ja, mellan 70 och 80, som såg den gamla tv-teatern, de här stora tv-serierna, Röda rummet, jag spelade Arvid Falk, Någonstans i Sverige, som jag fortfarande påminns om, och sen tv-teatern och det. Sen har jag den publiken när jag började 80 och tog över efter Lennart Hyland, Godmorgon Sverige. Då fanns det bara ett enda tv-program på morgnarna. Så vi hade ju en publik på mellan 3 och 5 miljoner i hela Norden, va. 2 timmar, det var det enda program där det var Disney-filmer och så vidare. Och hela den här snurran, folk kunde ringa in. Och sen har jag då den yngre publiken som upplever mig som Sten Frisk ifrån Tre Kronor, psykopatpastorn. Och så de som, och sen också då, alltså Låt den rätte komma in, som ju är en av svensk films största succéer, va? Thomas Alfredsons. Men det jag upplever alltså när jag turnerar och åker i Sverige, det är ju att den här Sten Frisk. För de var i tonåren när de såg mig. De är nu 30-40 år. Jag kan fan inte komma någonstans i Sverige utan Sten Frisk, va? Hej Jesus, så kommer du ihåg att jag gjorde så och så där. Alltså, så den rollen sitter, nitar fram till jag dör. Va? Så det. Men sen har jag ju alla den här mitt emellan publiken, när du kanske återkommer, de här som ju upplever mig som Sveriges tjatigaste vegetarian eftersom jag varit i 50-60 år och eller pratat om det mest. Och motion och meditation och alla sådana här saker. Döden är ju också en av mina älsklingsämnen. Så att, ja. Ja, så att. Men jag tänker också journalistiken. Ja. Jag tänker alltså Godmorgon Sverige och de här bitarna. Att Jag det var ju var. även producent för Godmorgon Sverige, så jag var ju både producent och programledare, så det var ju en fantastisk del. Alltså, igen får jag den där schablonfrågan, vad är det roligaste du gjort i hela ditt liv? Ja, men du vet ju själv, det går inte att jämföra, men då säger jag nog ändå Godmorgon Sverige. För att få sitta där och yes, idag skulle jag vilja prata med ärkebiskopen och med Ernst Brunner och med Mona Malm eller Monica Zetterlund. Och så får de gästerna som man själv är nyfiken på. Och sen har man ett liveband som står och spelar in borta i hörnan av Sveriges bästa musiker. Så att, nej, bättre än så kan man ju inte ha det. Men jag undrar då, för det här blir ju, jag tänkte på det när jag åkte hit, så tänkte jag, hur hamnade du där? Från liksom teatervärlden och hur hamnade du i Godmorgon Sverige? Ja, oj, nu ska jag inte bli över. Dels i och för sig, under hela tiden när jag gick på Dramatens elevskola så skrev jag på Expressens kultursida. Bo Strömstedt var ju den stora, Niklas Strömstedts pappa, va? Var det du vet, Expressen då på den tiden hade 750 000 ex varje dag, va? Så att där syntes man ju väldigt tydligt som en kulturpersonlighet. Men sen även på tv då, jag började på gamla tv-teatern och både regisserade och producerade. Och Lennart Hyland fanns som chef där när det sen blev kanalklyvning och TV1. Men man sökte en producent till Godmorgon Sverige i Göteborg.
Och jag hade då sett, det var ju det enda programmet. Jag tyckte det var så fantastiskt allmänbildande och program så jag tänkte, jäklar alltså. Och samtidigt så var jag nere i Malmö för de ville att jag skulle bli rektor för Statens scenskola där. Mm-hmm. Så precis, men i alla fall då åkte jag dit och då träffades det en Previn som är chef och då säger han att ja, det är självklart intressant med dig, bla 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 bla. Du skulle inte kunna tänka dig, det här var en onsdag, och hoppa in möjligen på lördag för Lennart mår väldigt dåligt just nu. Och när jag då säger ja så tror han mig inte riktigt. Jag sa, men herregud, i en tv-studio har jag ju stått i jättemycket. Och journalist har jag ju varit på det sättet. Jag har skrivit så mycket kultursidan och jag hade andra kolumner och sånt där också. Jag har hunnit skriva några böcker. Så jag sa, vad då? Jag menar ett inhopp. Och så hoppade jag in den lördag morgonen. Mm. Och då vet du igen, tidningarna är ju antingen man gör succé eller fiasko va. Mm. Men då var det ju roligare att påstå att jag gjorde succé. Mm. Jag skulle påstå att jag var säkert inte alls bra. Men jag menar, det var ju inte främmande med kameror och sånt där. Så Per-Agnar gör succé som inhopp för Lennart. Mm. Sen kom han ju tillbaka. Mm. Sen anställde de mig som producent. Och sen bestämde sig Lennart för att sluta. Mm. Ja men herregud, det går ju inte att ta någon annan än Per-Agnar som programledare som redan gjort succé va. Mm. Så då fick jag både producentskapet och programledarskapet. Så det var ju... Fantastiskt. Ja, det var bingo va. Och hur många år var det här? 4. Ja. Ah. Och det var ju bara, där är det verkligen jobba dygnet runt. Mm. För det är bara läsa och läsa på. Då hade vi ju inte, jag menar, du kunde inte googla på folk och sånt. Utan man har ju en redaktion som fick springa och hämta klipp och sånt där på varenda jävla människa. Mm. Och om man är författare, så Ernst Brunner, så bör ju helst läsa 15 av hans böcker på en vecka va. Och sen kommer det nästa. Men det egendomliga är när man gör en sån där. Så plötsligt hör man, vad i helsike, hur mycket som är lagrat här. Mm. Men gud, jag låter ju riktigt intelligent. Det där kunde jag va. Och sen går man ut från studion. Ja men du, det där du sa, vilket då? Det är som att, tsch, då är det borta alltså. Ah. Ja, så att, ja, då. Men du har gjort så otroligt mycket i ditt liv. Ja. Det måste jag ju verkligen säga. Och skrivit massor med böcker och alltihopa. 25, ja. Ja. Och då tänker jag direkt så här, vad tycker du är parallellerna mellan liksom journalistiken och teatern? Och, eller rättare sagt, vad är den gemensamma nämnaren tycker du? Nyfikenhet. Ja. På livet och på människor. Det är ja. Ju det. Ja. Det är det som, och jag menar för mig har det varit en välsignelse. Fantastiskt liksom att på en turné kunna sitta och skriva på hotellrummet och fundera över saker man ser. Eller efter en, när man, nu orkar jag inte stå på scen längre, det vet du själv. Mm. Ja, så kan man friställa sig och skriva. Sen har jag kommit i perioder, det är bara, jag har varit så otroligt bortskämd när jag ser i backspegeln alltså. Mm. Jag kommer in på Dramatens elevskola, då kommer Ingmar Bergman bli chef på Dramaten. Så blir vi hans elever va. Mm. Jag kommer till tv-teatern, då kommer Kanalklyvning, då kommer Åke Falk dit som ju då var internationellt känd. Så blir hans ersättare för han jobbar så mycket i Tyskland. Mm. Sten Previn var ju då den stora, det var ju, han ledde ju Melodifestival, startade och massa sådana här saker va. Mm. Och gjorde all tv-teater från Göteborg. Mm. Så hamnade jag där. Så att jag har haft tur att komma rätt hela tiden. Men då tänker jag genast så här, för jag tycker det är så fantastiskt med den här drivkraften som du har. Och jag tänker ju parallellt, jag tänker på Strindberg faktiskt, jag tänker på de här som har den här enorma... Jag tycker enorma... du tänker väl rätt. jag tänker på motorn. Ja, exakt. För jag tänker att det är inte alla, tycker jag som jag träffar, som har den starka motorn. Jag håller med om det, för att precis nu i dagarna har min bror, han rensar sitt hus och skickat hundratals klipp som han har klippt om mig och grejer som jag har skrivit. Faktiskt det är precis det konstigt att säga det, för jag har suttit här den sista och tänkt, men det var ju fasen vad jag har tyckt mycket och vad jag har påstått mycket och så mycket folk jag har träffat och saker jag har gjort som, ja, som ju inte än så länge har hunnit börja. Om ett tag så försvinner ju tydligen, vad är det, närminnet och fjärrminnet förstärks. Alltså ett tag kommer jag väl att minnas mera, men... Och det här tycker jag är så intressant, för jag håller just nu också lite grann på att skriva om min pappa, som ju också hade mycket motor. Ja. Och jag tänker, vad är det som gör en människa, har jag tänkt mycket över, funderat kring. Mm. Och då kommer vi ju osökt in på din start i livet, din barndom. Liksom. Kan du inte berätta lite om hur du startade för dig, var du växte upp och föräldrar? Nej, men jag brukar kalla mig för en sydsvensk pyttipanna. Va? Jag är född i Kalmar 6 år och fick börja skolan 6 år gammal. Mm. För uppenbarligen så kunde jag läsa då tydligen. Sen hamnade jag i Lund 6 eller 7 år. Och
Och sen Karlshamn 6-7 år. Men i Lund till exempel så blev min mamma, hon jobbade på posten va, och hon blev felordinerad så hon fick en hjärninflammation. Och blev förtidspensionerad. Så hela alla Lundaåren så upplevde man, ska min mamma dö och hur är det och så vidare och så vidare. Och det är klart att det påverkar ju oerhört mycket va, med den där som gjorde igen, eftersom hon var så otrolig, hon hade ju 5000 böcker va. Så det gjorde ju det, eftersom jag då var läskunnig tidigt, så gick jag och plockade liksom böcker och läste sånt som man ju normalt inte läser när man är 10-11 år. Va? Mm. Filosofiska böcker och Harry Martinsson och fan hans mormor. Varför är meningen med livet och varför ska min mamma dö och vad är döden och vad är livet och det hela. Och sen hamnade jag på, det heter Övningsskolan på folkskoleseminariet i Lund, där de utbildade folkskollärare. Och där gick en kvinna, ska mystifiera lite, som fick uppdrag att skriva en julpjäs. Och den skrev hon, den heter Trollet Jojo. Och så letade hon då efter en Trollet Jojo. Och då var jag 8 eller 10 år och tyckte att det här var en figur som inte kunde sitta stilla, var rörlig alltihopa, så att jag fick spela den. Så denna kvinna var ju den som upptäckte mig som skådis. Hon hette Margareta Strömstedt. Hon är alltså mamma till Niklas och gift med Bo Strömstedt, som jag sen... 10 år senare fick skriva, när vi får skriva på kultursidan på Expressen va. Ja. Så är sånt i livet, så det är jag väldigt stolt över att hon. Vilka liksom vägar? Ja, men det är på något konstigt sätt så är det någon sorts mönster alltså. Men jag tänker ändå på det här om relation till din mamma. Förlorade du din mamma då sen? Nej, hon klarade sig ja. Men hela uppväxten så var det ju hela tiden där, du vet, ändå. Och en mamma, det också, nu ska vi inte, men en mamma lär sig ju också, eller en människa lär sig ju kanske att utnyttja det lite grann. Så att man hela tiden beroende, hur mår du va? Du har inte hört av det, så där blir ju en sorts bindning så där som väl påverkar mycket, så att kan väl säga att man både vill bli fri, men samtidigt hon var ju som sagt så otroligt litterärt bildad. Va? Så att, Ni hade nära kontakt? Ja, på den tiden skrev min bror, det är också, min bror har skickat då gamla brev som hon hade. Och min dotter kan ju inte läsa dem. Nej. Nej, men det är ju ingen unge idag som kan läsa en snygg handstil. Ah. Nej. Så jag menar, och hon var verkligen lite, alltså det var ju noveller hon skrev varenda vecka till alla sina 3 barn va. För där fick hon ut sin skrivarlust eller förmåga. Och jag tänkte just, jag såg igår bara, tänkte gud vad välformulerad hon var. Det här ska jag spara, varför ska jag spara det här? Min dotter kan ju inte läsa det. Nej. Liksom jag har här, har jag 500-600 böcker med dedikationer av alla Sveriges största författare och internationella författare med olika dedikationer. Ja, för det första, en ung idag läser ju inte, jag menar om jag säger olika författarnamn. Ja, men Frika har ju ingen aning om vilka de är. Nej. Ja, utan hennes värld är ju den här paddan. Ja, det är märkligt. Här är till exempel den här. Jag ska läsa den här för henne. Fatta här att det här måste du kunna läsa sen när jag är död. Det här är en som heter Georg Klein. Det var Sveriges. Han var internationell cancerforskare. Va? Och en sån där, han, till och med när han satt på gamla dagar och trampade på cykeln, så skulle han ju hela tiden läsa avhandlingar och grejer. Och han ville att jag skulle vara hans samtalspartner i någon lokal någonstans under 2 timmar. Och tänkte okej, ett intervjujobb, det kan väl fixa några frågor. Och då, jag var på någon turné och då kommer det från hans sekreterare först ungefär 1500 sidor från olika avhandlingar. Så kommer det 9 sådana här böcker. Och tänkte, vad i helvete menar Karin att jag ska läsa det här på en månad alltså, för att han ska förbereda mig för att intervjua honom. Och då blev jag så, ja, jag ska jävla göra det va. Såklart. Ja, och då gjorde jag det precis va. Och då, men alltså hans, det här är den bästa recensionen jag fått någon gång i hela mitt liv. Nu har jag inte glasögon här så ni ska slippa höra den. Men av en sån extrem intellektuell person. Han var alldeles chockad uppenbarligen efteråt. Hans fru kom fram och sa, förstod du hur mycket Georg uppskattar det här? Och jag hade ju bara varit fokuserad, han satt ju där va. Nej, så hade han tunnit med, men jag är klar nu med mina frågor va. Och sen så skrev han det där. Fantastiskt. Ja, så det var...
Ja, men det är ju ett brinnande intresse för människor, Per, som ju verkligen... Ja, men det är ju det. Ja. Det vet ju själv. Det är ju, man är ju nyfiken på allt mellan himmel och jord. Alltså, det är ju... Men jag måste fråga också, relationen till pappa då? Alltså i ditt liv? Ja, det är ju det där klassiska då igen. Liksom den en av 16 barn för det första. Och man får ju lära förstå deras historia också. Han är sladdbarnet här, alla är... Och han tar realexamen, men sen har de inte råd att ta mer examen. Och då måste man bli någonting. Och då börjar han i svenska SO. Han är den där präktiga, dugliga, gedigna människan. Sen avancerar ju efter han blir distriktschef i Lund för SO. Sen hamnar vi i Karlshamn, då blir han chef för det var en stor oljehamn och så. Så det var ju, han var ju väldigt duktig. Men hela barndomen så var han ju ständigt ute och åkt och etablerade nya, du vet, här är ju 50-talet va, efter kriget och det. Nya bensinstationer och Sverige var ju... Vi var ju så skyddade från kriget så det var ju bara ständig tillväxt. Så han var ju evigt frånvarande. Mm. Och samtidigt är mamma hemma och sjuk. Va? Så man slängde ju sig med de här polerna. Och så kom han hem och då blev det ju alltid där. Ja, hur har det gått nu i skolan? Betygen och det. Mm. Kom och så gick han och tittade någon gång. För jag var ju så otroligt höll på med alla sporter. Va? Mm. Och när han satt på läktaren för att se på tennis. Alltså, du vet, jag var ju som vad heter han, McEnroe som spelade mot Björn Borg. Alltså, sån där, du vet. Det slängde tennisracket och svor. Då tog jag ut alla de här känslorna. Och då skämdes ju han och så, ja, och så vidare och så vidare. Men var han sträng? Nej, han var ursnäll egentligen. Men jag menar, han var en produkt av sin tid. Han hade fått jobba. Det gällde att och sköta sitt jobb och vara hederlig. Det han verkligen... Du måste alltid se till att dina skor är välputsade, va? Mm. Det var en sån där signal mot omgivningen igen. Då var man, ja. Mm. Så att det är ju det man får också lära sig. Var liksom, min mammas bakgrund fick man också. Jag menar, hon hade ju utan vidare, du vet, hon född 1910. Mm. Kvinnor på 30-talet, det var inte tal om att de skulle utbilda sig. Nej. Utan då var det, och dessutom hade hennes då pappa som var storgodsägare hade spekulerat inom bryggeri och grejer. Så han fick sälja de flesta av sina gårdar. Mm. Och då hade ju han inte råd att låta henne plugga vidare. Mm. Så att, men ändå hon fick ta student... Just det, brukar hon säga. Hon tog studentexamen ihop med vad heter han nu, Gustav Wingren. Mm. Som var en av världens största lutherspecialister. Mm-hmm. Det är också snack om att allt hänger ihop. Allt hänger ihop. Och då brukar hon alltid säga, ja, Gustav och jag tog studenten samtidigt. Jag hade 3 stora arn, fler än han. Gustav blev professor i exegetik och jag blev postexpeditör. Mm. Ja, där har du liksom kvinnans situation. Så ja. Att det var det. Ja, det, verkligen. Ja. Men du säger det här med känslor då. Du spelar tennis och du kommer alla känslor du skulle visa. Jag tänker vägen in till teater från din uppväxt. Det var mycket sport. Ja, men du vet, det var ju när vi bodde i Lund. Ja. Där var i för sig mina föräldrar fantastiska, för vi och de älskade ändå teater, så vi åkte till Malmö stadsteater. Mm. Och jag menar, när man jag var faktiskt förvånad, för nu på en turné bara för något år sedan så gick jag in, för jag tänkte jag själv kommer jag bli besviken. För det var ju som att komma till himlen när man kom in där. Ja, ja, men du vet, Thalia där, marmor, så stort, textilier. Och vi satt alltid på översta raden och det kändes fantastiskt då att få titta ner på alla. Max Hansen, alla dessa inte musikal, vad heter operetter. Ja, ja. Men framförallt Bergman. Mm. Vi såg alla Bergmans största föreställningar, Per Gynt och hela gänget var ju där nere. Ja, nej, men det är intressant att säga Max Hansen, för far han ville ju inte göra Vita hästen förrän Max Hansen var borta. Nej, för han hade sån respekt för honom. Så jag vill inte göra kyparen då. I Vita hästen var det ju frågan om. Förrän Max urtiden. För jag såg någon gammal film med Max Hansen. Och där blev jag jävligt besviken. Men jag såg ju att han var så precis. Jag förstår ju. Han har gjort den tusentals gånger på teatern. Så exakt. Så precis. Men när man då ser det i filmen. Hallå. Var lite naturlig någon gång va. Mm. Men på teatern. Man älskar ju honom. Ja, han hade en bävan för det där. Vet ja, men det kan jag förstå. Men jag tänker det här vägen inte. För det är ju spännande då tycker jag ändå. För du har inga föräldrar som liksom kommer från teaterbakgrund. Du har ingen relation till det på det sättet. Vad var det som fick dig att välja liksom teatern ändå? Du säger att nej, du kommer till Malmö stadsteater och det är en upplevelse. Jo, men tänk igen, liksom, du får en möjlighet genom att teatern
Ah, där släpper de ut känslor. Och som publik släpper man ut känslor, va? Mm. Och min far med instängt känsloliv och min mamma med obejakat mycket känsloliv och med hela, alla de känslor hon sätter igång inom en med liv och död och alltihopa det här. Så vi spelade ju mycket teater på gymnasiet också. Det fanns flera stycken som var intresserade. Så att, men det var, då har du ju igen det där klassiska. När jag då sa att jag vill nog söka till teater. Nej, det var ju det klassiska. Att bli något riktigt först. Så jag sökte ju till Journalistinstitutet som det hette på den tiden. Och jag kom in där. Mm. Och man skulle ha 6 månaders praktik och det hade jag gjort på somrarna på Blekinge Läns Karlshamns Allehanda. Men så sökte jag ju på Dramaten. Mm. Och då visste jag att man kommer ju inte in första gången man söker, va? Nej. Så det var ju bara att då har jag sökt en gång, va? Och det var ju då det var Börje Ahlstedt, Anita Wall och Eva Bystramberg, Lasse Amble, alla de här. Det fick man ju höra när man kom dit, va? 1000 sök och det är de som ska komma in i år, va? Mm. Så att när jag hade gjort min sista prov, då gick jag iväg och på Brännkyrkagatan var det enda ställe som fanns där man kunde bygga muskler. Va? Mm. Så jag gick ju och tränade och gick tillbaka till Dramaten för att hämta mitt kuvert då med mina ansökningspapper. Då kom jag ju där på Dramaten och då är på den där Dramatentrappan så ser man där att det står folk där uppe och så ser man en kamera som håller på. Och så plötsligt är det någon som ropar, ja men där kommer han ju! Jaha, och så går jag. Ja, du, vi har kommit in. Och då är det, då håller Aktuellt på att intervjua och plåta de här, va? Ja. Jag kunde inte drömma om att jag skulle ha kommit in. Fantastiskt. Så det var ju bara att ställa sig i den högen. Alltså, där, så att, ja. Hur var den känslan? Det måste ju vara... Ja, men den, jag brukar säga så här. Alltså, det var som komma in i himlen. Ja. Året därpå fick jag träffa Gud. För då blev Ingmar Bergman chef på Dramaten. Ja. Jag menar, det var... Och dessutom... Fick jag ju i Gamla stan genom någon tant som hade intervjuat mig för Allers. För jag var Sveriges yngsta radio, vad heter det, dramatiker. Jag fick någon pjäs antagen, 17 eller 18 år gammal. Då hade hon fixat så att jag fick ju ta över Ingmars gamla teatercirkel på Mäster Olofsgården i Gamla stan. Mm. Och genom Mäster Olofsgården så fick jag på Storkyrkobrinken hyra... Om det var 13 eller 18 kvadratmeter, ett litet rum med kallvattenskran ute i farstun och toaletten där ute också som man delar med de andra. Men du vet, det var ju först en dröm. Jag bor i Gamla stan och jag är Dramatenelev och jag leder Ingmar Bergmans gamla... Fan, det låter ju riktigt bra. Här ser ja, det är djupt. Fantastiskt. Ja, det låter ju nu plötsligt. Ja, jag också. Jösses, vad han har fått vara med. Men det måste ju varit, då kom du in i teatervärlden. Ja. Som ju då ändå, får man ju säga, var ganska ny för dig. Alltså, det var ju en ny värld som öppnar sig ändå. Ja och nej, därför att jag läste... Som även barn, jag kommer inte ihåg vad de hette nu, det var röda små böcker så här, som var väl i och för sig barnpjäser. Men jag läste och läste och läste och läste sånt. Sen har min mamma berättat att jag gjorde sån här klassisk, du vet, skolåda. Och så när vi sett någonting på Stadsteatern så spelade jag upp den sen genom åren och var tvungen att sitta och titta på skolådeversionen, va, som jag då när jag imiterade. Och... Ja. Men sen när du kom in där och började jobba med Bergman och teatervärlden, hur var det då liksom? Ja, det var schizofrent var det. Därför att halva jag var då en intensiv sökare alltså. Ja. Jag drack inte alkohol. Jag kommer ihåg Anita Wall jagade mig runt på Dramaten. För jag hade satt upp något anslag om vad en korv innehöll. Och på den tiden var det både koögon och kosvansar, allt möjligt, va? Ja. Jag gick i såna här foträta skor som de hade... Ja, de var inte foträta ens en gång, för de hade kommit underfund med en koncept som indianer satte fotavtryck, men det var djupare på hälen. Så den skon var... Det var högre där framme, alltså... Ja. Alltså rågummi och läger här. Man höll ju på att trilla bakåt, men den skulle vara väldigt, väldigt nyttig och bra och duglig. Så att det sysselsatte och så att många gånger, du vet, när man skulle göra scener och sånt där. Jag övade mig meditation och stod på huvudet och alltihop. Och sen ska man in och riva i känslor och få ut dem. Ja, just det. Så att det var väldigt, det var hela elevskoletiden var igen. Ja, schizofren, det är det bästa ordet. Alltså halva jag var en ivrig sökare och den andra halvan... Ja, släppte ur sig. Och sen blev det ju det klassiska också eftersom
Ja, det är ju bara så att jag var så att säga den unge, vackre gossen, va? Mm. Om du tänker igen Börje Ahlstedt, lite kraftigare, och L'Assemble, sång- och dansman. Så jag fick ju göra alla de scener, jag fick göra alla med Hamlet och Romeo och alltihopa det här. Så att, Men den här sökande, för nu kommer vi ju liksom osökt in på det. Det är ju fantastiskt stark sida i dig. Det är ju väldigt intressant ändå att du fortsätter sökandet. Jag tänker nu liksom, när det har gått några år sedan du kom in på den här Dramaten, elevskolan. Mm. Vad tycker du att du har kommit fram till, alltså i det här sökandet? Tycker du att du har fått svar på livets stora frågor? Jag skulle säga som så att fram till och med för en 15 år sedan så begrep jag ganska mycket. Ja. Idag begrep jag absolut ingenting. Nej. Och det är väldigt skönt. Ja. Jag har läst så mycket filosofisk litteratur och skrivit så mycket om livet och döden och fanas mormor och kärlek och alltihopa. Och rätt ut och citerat och hållit på, va. Och sen märker jag, jag har ju varit borgerlig officiant till exempel i 30 år, va. Jag begravde min kompis Ted Gärdestad och mer och mer tog jag också över de här sosbegravningarna som vi kallade för, som jag förstår mig rätt nu, men älskar. En människa som är död och inte en jävla människa sörjer. Nej. Det finns ingen familj, det finns ingenting, det finns inga arbete. Det är ju begravningsentreprenören och sos måste leta upp. Finns det några släktingar någonstans, va? Mm. Nej, det finns ingenting. Här ligger ett lik och att göra ett sorts värdigt avslut. Och ibland blir det nästan absurt. Ja, han är norrman, det var det enda man visste. Du hittar ju någon dikt om skidspår, ensamma skidspår. Tror du skulle säga Norge, en Bellman-historia. Ja, nej, men det blir ju nästan ungefär Norge, det är åka skidor, va. Det var en väldigt vacker dikt, va? Men det blir, ja, han kanske inte engagerar avskydd snö, va? Och var någonting helt annat. Men att ändå göra det en, någon sorts ett sista farväl där som ja, jag ska inte gå in, vi kommer, ja, det fanns, det finns, ja, samtidigt var det var så mycket egendomliga begravningar jag fick vara med om, så. Ja. Nej, men sökandet igen då, för du nämner Ted Gärdestad, då tänker jag måste nästan fråga om det, för jag vet, ni var ju vänner. Mm. Och hade ju en speciell relation. Hur kom han in i ditt liv? Det var ju i Västervikfestivalen. Mm. Jag var domare där någon sommar. Och han tävlade väl. Men sen var han också med i tv-laget i fotboll. Eller man kom med i alla fall. Det finns en bild här borta. Och så då började ju snacka genom tv-laget. Eller när vi spelade efteråt och sånt där. Och vi var ju båda jätteintresserade av film. Och hade samma idol. Men han var ju en sökare, va. Och han tyckte ju inte om att uppträda av det. Utan han grubblade ju så jävla mycket över tillvaron. Så att jag blev ju lite guru för honom då, och han tydde sig till mig lite grann så där. Men sen blev det ju, ja, allt det där som ju är sen berättat och... Så det var ju familjen sen då frågade om jag ville hålla i begravningen. Mm. Vilket jag ju gärna gjorde, så att... Hur var det? Ja, det är bara... Jag ska ju, eftersom man... Du vet, sista året, det var ju som en stor Sankt Bernhardsson ibland. Han gick upp, han fick tabletter, så ibland svällde han upp 25 kilo, va? Mm. Och gick ju inte att kommunicera med. Man sitter på en buss och plötsligt så far han ut och skriker. Fram, han hör, man åker förbi en staty, han tycker statyn pratar till honom. Vi sitter på en krog och då tycker han att servitören har sagt någonting som inte passat Teddan. Han hörde röster alltså helt enkelt och kände dofter och saker och ting. Va? Och vad det sen berodde på, men han blev ju så att säga aldrig sig själv. Och, det är ju, och man försöker och försöker och när man inte når fram. Va? Mm. Det enda kan göra är att finnas där och snacka som om och försökte få honom att skriva. Att han skulle skriva texter för att bearbeta det han hade. Mm. Men... Så på ett sätt är det skönt att han fick ett avslut. Ja, men självklart, ja. Visst är det det, men kanske inte det avslutet. Nej, nej. För han var ju själv övertygad om reinkarnation och karma och sånt här. Så. Mm. Men. Vad är din inställning till det då? Tror du på reinkarnation? Jeppidipp. Ja. Absolut. Annars så ser jag ingen mening med det hela. Jag menar, det var ju det i början där jag predikade ju lika eftersom jag blev så känd så tidigt, va, genom
det fanns ju bara en tv-ensemble. Det var ju Sven Wolter och jag och Allan Edwall och Siv Rud och, som gjorde allting varenda måndag i svensk tv-teater. Och Expressen hade ju varje år Sveriges sexigaste man. Mm. Etta Sven Wertling, tvåa Per Agnar, trea Jan Malmsjö. Nästa år Per Agnar, tvåa, etta där sova. Ja. Så det var ju hela tiden va? Det var man ju i fokus. Men då hade jag ju bestämt mig för liksom att jag ska använda hela min offentliga plattform till att snacka om det här som ligger mig nära om hjärtat. Vegetarism och motion och meditation och meningen med tillvaron. Mm. Och hade jag inte varit så känd som jag var, för jag menar, jag fick ju så mycket skit för det. Mm. Jag kallades ju en grön gubbe från Mars och fick ju mycket såna ironier. Va? Morots Jesus stod i en del tidningar och sånt där också. Va? Men det stärkte mig just då bara mer och mer. Jag vet att jag jobbar emot vind, men en dag ska ni alla komma och förstå. Kommersiellt så var ju 50 år för tidigt. Det är ju nu idag man skulle vilken influens jag hade varit. Verkligen. Yoga, grönsaker, motion, meditation. Ja, verkligen. Idag är det Stick och Brinn, Bianca, Wahlgren, ja. Ja, visst, absolut. Ja, hon pratar inte om de sakerna, hon pratar bara om sig själv. Så. Ja. Ja. Men jag blir lite intresserad av reinkarnation, de här liksom andliga frågorna på något sätt. Jag tänker, tänker du att du tror att du kan påverka ditt liv och ditt kommande liv då i hur du lever idag? Att du kan liksom förbättra eller bli klokare? Ja, det summan av alltihopa är bara att koka ner till. Att göra så gott man kan. Mm. Och i ordets bägge bemärkelser om du vill det. Mm. Jag kan bara göra så gott jag kan. Jag kan bara göra så gott jag kan. Mm. Men något annat kan jag inte göra. Nej. Och en väldigt bra bild som jag läste i någon av alla dessa böcker för jättelänge sedan. Men det är ju igen att påminna om. Kom ihåg, en människa är en tulpan, en är en ros, en är en till. Det vill säga, du kan inte göra om en annan människa. Nej. Ja, men kan du inte bli en ros, din jävla tulpan? Nej, det går inte va? Utan var och en har sitt öde och var och en får forma sina. Men man kan ju finnas där och se. Och det i och för sig har ju fått uppleva verkligen genom... Inte minst i en god morgon Sverige och det där. Jag glömmer aldrig när du sa i ett program. Det vill säga ett ord man råkar säga vid något tillfälle. Mm. Eller du läste den dikten. Just då var den människan påtaglig. Eller vad heter det, mottaglig för det budskapet. Men du vet ju själv när man försöker. Men snälla du, tänk nu på att om du lägger dig lite tidigare. Om du lägger paddan åt sidan och tar lite mindre vin. Va? Ja, men det hjälper ju inte. Tvärtom så har du första svängen bara motsatt effekt om man tjatar på någon människa och försöker hjälpa dem. Hur renhjärtad man tycker man är. Men det kan ju vara svårt att stå bredvid och se någon som gör sig... Visst, men ja, visst. Men jag har stått bredvid tillräckligt många människor som haft det eländet insett igen. Du kan inte göra om den här människan. Nej. Men finns där och se om du kan sticka in någonting på ett eller annat sätt. Va? Det är ju samma som om någon dör, vad folk ska... Skicka böcker och trösta och blommor och det. Det kanske är precis igen att ringa sig. Ska komma över med en soppa va? För det är svårt att tugga om man är i en akut sorgfas va? Mm. Eller efter 3 månader. Får fan komma. Ska vi gå på bio nu? Nej, det går. Ja, men det hjälper inte att sitta hem. Alltså försöka med den. Alltså, en annan effekt än att medlida med och jamsa med bara så här. Mm. Sen funkar det inte och då får man inse det. Jag gjorde så gott jag kunde där. Så det... Mm. Ja, det är om detta. Jag tänker på dina val då, Per. Alltså dina kärlekar. Du har haft några kärlekar i ditt liv. Va? Jag har börjat informera min älskade dotter om att hennes far har varit gift 3 gånger och haft ett 15-årigt samboförhållande. Så det är klart, då börjar hon ju undra hur gammal han är, den där mannen. Mm. Ja, så är det helt enkelt. Ja. Och det är ju bara så att jag har varit bläst på det sättet. Ja. Och... Förstå mig rätt va, att det har varit yngre intelligenta kvinnor som själva är på väg att utveckla sig i jobb. Så de har inte velat, nu får man inte säga sådana ord, men alltså det har inte varit aktuellt med barn. Nej. Och vad jag menar är, skulle jag ha 4 långa samvaro bakom mig och 12 000 barn. Mm. Men nu har jag inte det. Nej.
Och eftersom jag då älskat mitt jobb så oerhört mycket och varit ihop med kvinnor som älskar sina jobb och sina utvecklingar, så har det ju varit ett givande och tagande i 7-årsperioder. Och sen är vi mätta på varann och så har vi gått åt höger och vänster. Mm. Så att, och nu lever du själv? Nu lever jag ju med min dotter nu, ja. Som nu är då 20 år och har ju hamnat i en pandemisk era som man ju inte avundas dem, men det ska vi inte fördjupa oss i. Jag menar, det som bara var själv, när hon tog studenten för det första, hon satt ju här sista 3 månaderna med sin dator hemma. Upp, jaha, så hör man hon ropas upp och trött så här, ja, och så försöka, nej, ni har satsat 20 000 på lastbil och på fest, det får ni inte ha. Mm. Och sen då, hela hennes klass då självklart trötta på att plugga. Alla var inställda på det här klassiska, lite sommarjobb på Grönan och dra till England. Och nej, finns inga sommarjobb längre. 310 000 nya arbetslösa finns det nu där ute istället, va? Mm. Plugga, ja, men plugga till vad då? Mm. Arbetsmarknaden har ju förändrats så jävla snabbt. Det försvinner ju mer om uttaget fasta jobb. Om 1-2 år så kommer det bli så jävla ont om fasta jobb. Mm. Det blir visstidsanställning, det blir projekt. Jobba hemma. Jag fattar inte heller hur de kan stå och säga jobba hemma om ni kan, står de och tjatar. Mm. Halva svenska får ju fan inte en chans i helvete att jobba hemma. Hur ska busschaufförer och alla andra kunna jobba hemma? Mm. Men stå inte och säg det som ett råd. Och kan ni jobba hemma? Och låt bli jobb kollektiv. Mm. Ja, men du, jag har inte bil och jag måste till jobbet. Alltså, jag fattar inte hur okänsliga de är, de här ministrarna. Mm. Men i alla fall, det kommer ju på... Det är en märklig tid. Vad ska man plugga till? Alltså? Ja, och jag menar, ta lån och grejer. Som 5 år så finns inte det jobbet och så vidare. Så sen har hon haft jättetur. För hon fick först jobb några månader på någon lunchrestaurang som hon jobbade. Och nu sen en vecka bara. Och det är ju tufft. Det finns något som heter Selfies ute i Frihamnen. Mm. Och jag har aldrig hört talas om det. Det är tydligen, ungefär som Myrorna fast kommersiellt. Mm-hmm. 300 ungdomar jobbar där ute i Frihamnen dag och natt. Mm-hmm. Folk skickar tydligen in allt mellan himmel och jord. Mm. Och som de då plockar upp, rensar, arkiverar, lägger och datoriserar, sen säljer på nätet på något sorts sätt. Mm. Och jag menar, om 300 stycken jobbar där dag och natt, då måste det vara lönsamt. Och jag kan inte fatta det. Jag menar, det finns myror och allting annat. Och där jobbar hon nu? Där jobbar hon nu, så att nu går hon ju upp 6 på morgonen, vet du. 8 timmar i Frihamn och kommer hem sen. Och det är ju en ganska död människa som sen... Ja, hon har ju bara jobbat under en vecka än så länge, så det är en sån enorm omställning. Det förstår jag. För hon har jobbat 3 timmar på dagen och så... Man leder. Och så sover man till 10, 11, 12. Mm. Och så nu... Men om du skulle ge din dotter och kanske unga människor idag ett råd... Mm. För framtiden, alltså för livet. Liksom. Vad skulle du råda dem då till? Ja, då skulle, det är precis det som ju hon lilla, vad heter hon? Greta. Ja, Greta, va? Mm. Jag menar, ni ska fan inte komma och snacka om och ge oss råd om framtiden. Fattar ni inte att vi har ångest? Ni kommer ju alla dö om en 30 år. Ni kommer inte få uppleva de konsekvenser som ni har sått för oss, va? Mm. Och jag menar, det är allt fler i den generationen, de har ju verkligen djup ångest. För de har fattat det här med miljöproblemen. Mm, verkligen. Ja. Så utbilda, vad ska jag utbilda mig för? Mm. Det, alltså det är... Mm. Ja, men det finns ju inga jobb. Det är ju bara arbetslöshet överallt, va? Mm. Vad är räddningen då? Vad tror du? Vad finns det för hopp? Ja, hoppet är ju de ungdomarna. Biden är ju ändå lyckat. Han har kommit nu och återanknutit till Parisavtalet. Vill återknyta samarbetstanken över världen. Mm. Men sen är ju frågan här pandemin, hur mycket den... Jag menar, jag säger krasst att man har överdrivit så in i helvete. Folk dör inte av covid, de dör med covid. Mm. Så bara det är en jättevidrig sak. Folk går runt och är ängsliga för att jag kan dö av covid, alltså. Mm. Det är 0,2% av svenska befolkningen som dör av det. Mm. Det är multisjuka människor på ålderns höst. Annars får de normalt en lunginflammation som tillstöter och så dör man med det. Mm. Min syster dog. Mm. Jag pratade med henne på eftermiddagen. Då fick jag bara, nej, hon kan inte komma till telefon nu. Hon har en lätt förkylning och så, lite hosta. Morgon därpå ringer de dessutom.
till min bror, en läkare. Ja, är det Lars Ragnar? Ja. Jag vill bara meddela att din hustru är död. Min hustru? Ja, hon sitter här vid sidan om mig. Ja, ett ögonblick. Ja, nej, din syster. Fattar du? Fattar du? Och sen... Vilken tur att hon satt bredvid. Han hade ju varit en chock... Ja, men han vet ju ändå att han hade sin hustru. Och de ringer från Karlskrona. Ja, eller doktor Karlsson från Karlskrona. Sen morgon därpå, sen skickar de upp till mig från Blekinge läns. Då får vi se den första coronadöda i Blekinge. Och då får vi se en säck som bärs ut därifrån. Då har de varit där och plåtat. Ja. Det är det sista jag ser av min syster. För sen då... Du vet, alla hennes... de kunde ju inte gå på en begravning. Brorsan är själv multisjuk, så han kunde ju inte åka till någon begravning. Va? Hon var ju med, tillhörde någon kyrkokör. Hon hade ju planerat sin begravning och hon ville kistbegravas och alltihopa. Nej, det fick bli tvärtom. Det fick bli urna och så vidare. Va? Mm. Men igen, hon dog ju inte av. Hon hade många av de tabletter och grejer. Och att hon nu tagit... Vi sa sig, ja men hon, det var så... fint, för hon hade en vad heter det, palliativ syster vid sin sida, och min bror först blev bara, ja men vad skönt då. Sen sa jag till brorsan, men hur för helvete, hon hade en lätt förkylning på eftermiddagen, hur fan får man fram en palliativ syrra till kvällen som sitter och klar? Ja men sen har man ju läst om det. Det blev ju, det var i början då när alla då var rädda för det där. Oj. Mm. Och de tagit ett prov på henne, jaha, men då kan hon dö nu då. Och så om de helt enkelt ursäktar, tog livet av dem alltså. Med högre doser för att, ja men det var fasen, får fram en palliativ syrra på den stunden. Mm. Hur gammal var din syster? Hon var 3 år äldre, hon var 82. Ja. Ja. Men hon var sjuk sedan tidigare? Ja, alltså hon hade ju... Hon var multiskör, om man så säger. Hon hade tabletter mot hjärta och det ena och det andra och sådär. Mm. Så och också mycket ängslig och sånt där. Det är mycket psykosomatiskt och sådär. Så på ett sätt så var det skönt att hon fick... Hon hade hamnat på ett sånt där äldreboende där hon inte trivs. Ja, det är bara gamla människor, sa hon. Ja, ja. Så att det... Ja, det är en märklig tid. Så att jag menar igen, för svaret på din fråga är igen, jag menar, jag kan bara försöka hjälpa henne och se hur samhället ser ut, pusha på henne och säga att det är jättebra med det där jobbet nu, du slipper plugga just nu, men då märker du också efter ett tag att det är ganska tufft att stå 8 timmar om dagen och bra betalt nu för dig som inte haft någon lön innan, va? Mm. Men tänk om 10 år, du vill kanske ha en lägenhet, du vet vad det kostar att bo och äta och alltihopa. Mm. Så att man får ta ett steg i taget, det är ju det jag försöker få in i henne. Det ledsamma är, för att avsluta det är att hon inte har hållit på med någon sport eller någonting sådär. Jag säger det krasst, som håller på med så jävla mycket sporter. Mm. För där lär du dig släppa ur dig känslor, din jävla förbannade, och det säger man ju både till motståndare och till andra. Mm. Och så när det hela är slut, liksom... Ja, så är det inga, det är borta, men man får släppa ut sig känslor, man lär sig igen detta elementära, alltså att det är övning, övning, övning. Det finns inga genvägar. Titta på de stora genierna, antingen det är fotboll eller vad det än är. Zlatan, ja, men han står en halvtimme extra och slår hörnor och spetsar foten. Men är inte det ett gott råd till de unga då, att det finns inga genvägar? Det finns inga genvägar. Övning ger färdighet. Mm. Övning ger färdighet, hör vi vad jag säger. Och sen säger man det så många gånger så i slutet vill du inte höra det mer. Men en dag så faller väl poletten ner när hon nu typ har... För i början så sa jag, ja men det är underbart att du har fått det här jobbet nu, va? Så sen framåt sommaren du mätt på det och i höst på... Nej, jag blir fast anställd om jag klarar den här första. Ungefär som att då fortsätter jag, va? Mm. För då kändes det skönt, åh jag har 23 000 i månaden, va? Och... lagom. Efter en vecka så märker man ju att hon är väldigt inställd på att sluta där till sommaren. För det är så självstödande. Så att det, ja, men jag förstår. Ja. Ja, men Per, framåt, jag tänker på dina roller nu här och ditt jobb som skådespelare. Där du har gjort mycket, du nämnde Sten Frisk och låta rätte komma in och sådär. Du har gjort ganska otäcka karaktärer på film. Men det blev ju efter Hitler. Ja, det var ju då de ringde till exempel och ville att jag skulle göra Sten Frisk, va? Ja. Det var så. Och jag sa jättegärna, jag för att hänga på bara Sten Frisk, därför att
jag hade som förebild Ulf Ekman i Livets ord. Mm. Och jag har kompisar som har tagit livet av sig i Livets ord. Ja. Men det är ju, ja, men det är ju en sån där indoktrinering. Det är ju Carola och hon Bors och det här. De är ju uppfostrade i den världen. Men det är över. Sen lämnar han ju Livets ord och blir ju katolik sen då. Så han fick... Men han var charmerande, fantastisk, tjusig kar, karismatisk, bra på sig och så vidare. Va? Men... det var då de här rollerna började komma? Nej, utan... Sten Frisk fick jag ju för att jag hade gjort Hitler innan. Ja, va? Ja. Och Hitler gjorde jag ju, det var ju början på 90-talet. Det var ju då det började växa fram VAM och alltså högerrörelser ut i Europa. Och det kom ju hit upp till Sverige. Mm. Och då tänkte jag ju igen att nu måste jag ju på något sätt upp på barrikaderna här. Vad kan jag då göra? Mm. Och då hittade jag ju Hitlers bordsamtal som jag i och för sig läste innan. För att jag var ju regiassistent till Ingmar Bergman redan 66 på Dramaten när de gjorde rannsakningen. Mm. Och där lades ju grunden till mitt intresse för nazismen, om man så säger, eller varför var det överhuvudtaget möjligt. Mm. Så att på 90-talet då hade jag ju läst allt som fanns alltså under åtminstone 25 år. Mm. Och då gjorde jag ju den där monologen som egentligen, jag tänkte ju inte alls om teater, jag satt ju bara så här. Jag satt ju så här i 1,5 timme. Mm. Det tog 3 år att lära mig den där texten. Och för jag tänkte igen, det är inte teater, men ni ska fan höra liksom, tro igen inte att Satan har horn i pannan och är svart i nyllet, va? Utan han kan till och med låta ibland sympatisk och låta vettig, va? Men lyssna ändå på undertexterna. Mm. Mm. Och få göra en lång historia kort. Och dessutom har jag sagt till dem där uppe. Alltså, en vecka vill jag testa med lite publik, så där släpp inte in någon press och ingenting. För det är inte fråga om det, utan kanske kan få skolklasser sen som ska lyssna och sånt. Och då har han släppt in någon gubbe från DN. Mm. Så det var ju, det är ju faktiskt en av mina största chock. Vad fan står det? Ja, det var si och så jäkla bra. Och så bra stod idén. Och sen blev de nerringda där uppe. Och sen var det ju 3 år med Hitler där. Och samtidigt var det ju, du vet, jag gick ju upp. Jag var ju blekfet då. Jag som ständigt tränade. Men jag tänkte, jag måste ändå. Vaxade håret, tvättade inte håret. För att det håret skulle kunna ligga så. Och även blev så pass nojig så ena dagen promenerade jag dit. Nästa dag tog jag buss till Södra Teatern för jag bodde någon annanstans. Och så vidare, för att jag kände VAM överallt, va? Mm. Usch, otäckt. Ja, så att... Vilken roll tycker du att du ser tillbaka på som har varit roligast att göra? Går det att säga det? Nej. Nej. Utan, ja, men det vet ju själv igen att det går inte att... Och jämföra, utan det, jag menar, har man gjort Hitler då så är det underbart att göra H.C. Andersen, alldeles fantastiskt. Och sen då Luther som ju var ju egentligen, det var ju, började med boken. Jag skrev ju, när svenska staten skulle skiljas från kyrkan år 2000, mm. så frågade mina presskompisar som där, liksom att vad ska kyrkan heta nu då? Ja, vad menar du då? Vi är alltså en evangelisk Lutherskyrka. Jag sa, men ni ska väl inte ha kvar evangelisk Lutherkyrka, eftersom Luther är liksom Sveriges mest avskydda varumärke, va? Mm. Jag menar, säger du ordet Luther där ute, så är det Luther på våra axlar, det lutherska arvet, elände. Nu är det en chans att befria er från honom. Mm. Nej, det hade de väl, ingen hade väl tänkt det. Vi kör på. Mm. Så tänkte jag visste inget om Luther, men tänkte jag åtminstone läsa på så mycket så jag kan skriva någon bok och bidra till att lite sticka kniven i fanskapet. Mm. Men sen höll jag på att läsa i 4 år. Mm. Och då hittade jag en figur som jag, ursäkta, jag menar bara, men jag kunde identifiera en sökare i högsta grad. I en ögonblicket begrep han mycket, sen begrep han inte ett piss. Mm. Sen en helt märklig karjävel med sån här multibegåvning. Va? Och språkkunnig och musik och drack öl och var inte alls emot att lägra. Och rymde ju med 20 år yngre än undan. Ja, det är väl att få 6 barn. Han hade samlat så mycket säd i ladorna så det bara sprutar ut där. Så att, och sen då den där boken blev väldigt uppmärksammad. Och då fick jag frågan av ett studieförbund om jag kunde tänka mig att göra något, kanske en liten pjäs av dem eller bla bla bla, eller något för kyrkorummet. Och då tänkte jag, nej, jag vill inte göra en monolog till. Nej. Jag menar, Hitler som skulle sitta som Luther, va, och sätta på mig en annan tysk peruk. Så det... så att det utan då tänkte jag kyrkorummet, va, lite, och inte krångla till, utan så det blev lite,
lite föreläsning, lite gestaltande och lite berättande. Och sen eftersom min schablonupplevelse var då, och jag har fått ännu mer bekräftat, att jag menar, kyrkorum har ju genomgående så taskig akustik. Så att jag kan inte hålla på och prata för länge. Utan en femminutare och sen inte folierad med lite orgelmusik som folk kan meditera. Och sen 6 minuter och så. Mm. Så det blev ett program, Luther död eller levande, som var en timme. Och det var det Ersta organist då som spelade. Så 418 kyrkor blev det. Och en bok. Boken var först, va? Ja, boken var först. Och först, så i början hade jag ju seminarier och grejer för präster och sånt där. Mm. Men det lärde jag ju efter en stund också. Nej. Det, nej. Igen, jag ska inte... Därför att du vet, det finns allt. Jo, men du förstår att Luther sa ju om nåden 1516. Ja, de där, ja. Som jag menar, ja, visst sitter du där med din Guds nådlighet. Va? Jag kan inte ändra på dig. Så att, Men jag måste fråga Per framåt nu då. Vi ska tänka så här... Nu måste vi tänka framåt. Ja, vi måste se framåt. Jag tänker att det är det vi har framför oss. Och då undrar jag igen, när ska familjen Poppe ringa och säga, Per, en gång till, måste vi göra någonting? För det är något av det roligare ändå de här vi har haft. Alltså, ja. När din karjäkel gör den här, vad heter den? Charlie Stamp. Ja. Ja, det var så roligt. Alltså, mer när vi snackade innan vi garvade, men samma, vi hade någon scen, och det är samma där, när vi bara tittar på varandra. Det är det konstiga, att man bara brister alltså. Ja, ja. Det är... Så att, jag sitter ju här och är lite bitter och tänker... det kommer, Per, det kommer, ja, det kommer. Jag har 10 år kvar ungefär innan det är helt stagnerat. Nej, men det var det jag skulle säga, för nu fick jag nästan svar på min fråga. För jag tänkte också, vad är du sugen på att göra, tänkte jag fråga dig. Ja, framåt. Och nu hör jag det berätta, ska jag leka med elden. Och Fredrik Hill var gemensam regissör, men... Inte Per Ragnar är med där. Nej. Nu är det inte jag som bestämmer det, utan det är min mamma. Men Per, jag hör vad du säger. Det kommer. Men är det någon mer bok du suger på att skriva? Är det någon hjärtefråga som du känner ligger dig varmt om hjärtat idag? Du är berörd av den tid vi lever i, förstår jag ju. Mm. Men är det någon hjärtefråga som du tycker i vår tid? Jag har 2 små grejer kvar, och det är precis de 2 orden du sa, reinkarnation och karma. Ja. Och jag kommer med en liten bok någon gång i slutet av året här för mig, som heter bara Karma. Ah. Och det är bara, jag skriver väldigt sparsmakat själv och använder en hel del citat bara för att visa det. För att när jag började just prata om karma i mina första böcker för 50-60 år sedan då, va? Ja, men det sökare har ju alltid funnits människor. Men jag menar, begreppet karma fanns ju inte där ute i reinkarnation. Idag, tänk hur mycket man säger, det är karma. Ja, men det där är väl något jag gjorde i ett tidigare liv. Det ingår idag i den allmänna vokabulären, de 2 orden på ett annat sätt. Mm. Och det har letat upp så där, det samma med Trump snackar om karma, och till och med en deckare hittar jag ordet karma och sånt där. Bara få visa igen alltså att när jag började så var det ingen snack idag. Vad är karma idag? Så med hjälp av sådana. Och sen, sen skriver jag en hel del själv. Men det ska bli en sån här liten gullig bok. Bara ingen stor, försöka utreda de stora livsfrågorna. Utan take it or leave it, men här har ni faktiskt en kontenta. Och sen känner jag det att jag, alltså H.C. Andersen, alltså hans berättelser är, de är ju inte skrivna för barn, utan de är skrivna för vuxna. Och jag menar, snackar vi om Jesus kan vi lika snacka om H.C. Andersen, för det är alltså moraliteter för alla åldrar. Så att just Patrik och jag ska göra uppe på Ersta, vi har haft såna här julsalonger. I 6-7 år har vi haft, jag, Anita Wall, Patrik har sjungit, och sen har det varit en kvinna som spelar piano. Så vi har haft det 5-10, så där som ni hade. I Vingåker, just det. Ja, så har vi haft det 5-10 sådana varje jul. Men nu bestämde vi, Anita orkar inte längre, så vi bestämde oss att lägga ner det. Men vi har jobbat så bra ihop, han är både producent där uppe och är ju organist och så. Och han var ju med mig på hela Luther-turnén, och så när vi tappade det här nu med julen så sa vi, måste göra någonting till. Så i höst ska vi göra 8. Jag har skrivit en historia som enkelt uttryckt, han berättar så att säga om H.C. Andersen lite. Och jag gör en del gestaltningar, och framförallt har jag prioriterat 4-5 av hans berättelser som jag kommer att gestaltberätta. Va? Mm. Så det blir ett... Konsten är att fånga en solstråle, heter programmet. För det sa, ja, det är så, i dessa tider nu så är det en perfekt. Va? Ja.
Verkligen. Ta nu på mina glasögon, sätt min hörlur till örat och glöm bort att tänka på dig själv, säger han. Ja. Så lyssna nu en stund. Då. Och det är ju flickan i svavelstickorna som är ju, den har haft varje jul och folk gråter lika mycket varje jul. Mm. Alltså det. Och framförallt intressant, men de plötsligt fattar, ja men gud, de gråter inte bara över liksom stackars flickans fru, utan plötsligt hör de det. Mm. Ja men vad säger hon? Hon ser plötsligt mormor som sträcker ut armen. Mm. Och mormor lyfter upp henne och de går hem till Gud. Och därför finns ingen ångest, ingenting. Hon var hos Gud. Mm. Så det, och då gråter de av det. Ja. Fick hon träffa mormor igen. Ja. Ja, men det är ju hela, det är ju hos en som var så djupt, djupt religiös. Han var övertygad om reinkarnation och alltihopa det här. Va? Ja. Så att... Men det tycker jag är ett fantastiskt avslut. Ja, men det är ju helt underbart alltså, det är visst. Jag tänkte bara kort också, vi gjorde ju Reskamraten av H.C. Andersen nyligen. Mm. Och den handlar ju just, tycker jag, om reinkarnation och karma. Ja, nej, men visst, han var så... Gör gott så ska det komma gott till och dig. Och samtidigt en sån egendomlig personlighet. Alltså, ja. Det går inte att begripa sig på honom alltså med hans... Han var ju förälskad i allt och alla, men han uppenbarligen låg icke med en enda människa. Många trodde att han var homosexuell, men nej, det var han inte. Men asexuell kanske? Ja, asexuell var, men han älskade ju kärleken. Han dyrkade ju Jenny Lind. Ja, men visst, precis. Det var ju... Ja, men Per, några avslutande ord då? Ja. Ja. Nej, men jag är så nyfiken på det här med karma. Jag tycker att det är så spännande. Jag tänker, är det några knutar kvar för dig att lösa upp? Åh, herregud. Det är en väldigt bra sån där, en av de där böckerna jag läste då för 50-60 år sedan igen. Jo visst, jag menar livsvandringen. Du vandrar ner i djupa dalar, så kommer du upp på ett berg så här. Jävlar vilken utsikt jag har och vilka insikter jag fått. Det var en dal till, för där uppe var en högre. Det är en oändlig livsresa. Alltså, och tro aldrig du begriper allt. Och alla de här människorna som... Ja, jag är nog klar med mina liv nu ungefär. Jag är redo för att upplösas och försvinna iväg. Och, ja, det är ju en sak om du tror du upplöses. Men annars så är det ju en... Det är som att gå i skolan. Alltså, det är livets oändliga skola. Ett evigt lärande. Va? Det är vad det handlar om. Så det är... Och ibland blir just nu, jag alltid tyckte det var så positivt. Nu när jag sitter här, jag tänker, nej men vad fan, nu räcker det. Jag har varken lust att träffa gamla människor som jag har träffat förr. Jag har ingen lust att få ny livskostym. Och så därför bestämmer jag för, nej men jag vet ingenting. Det som sker, det sker va. Ja. Dör jag och det är tomt och mörkt. Ja men tack för kaffet då. Jag hörde förresten Sture Ström, vet du vem det är, en gammal skådis? Ja, jag känner igen. Ja, Pommack och sånt där. Men han var komediskådespelare, jobbade på Riksteatern väldigt mycket. Mm. Han berättade Per Edström, du vet, teaterbåten och det. Hans fru Birgit Marianne hade lagat frukost, vänder sig om. Fock! Nej. Och limper ner död 91 år gammal på golvet. Ja men det är ju en sorts piruett. Hon var väl ballerina, var ju inte det? Tjonk och så dör man. Som Molière. Ja men jag tycker det är ju perfekt istället för man ligger och ligger för en själv och för omgivningen. Sant. Dör du aldrig? Nej. Ja. Ja, tack snälla Per. Fy fan. Ja, jag har tjatat. Har vi hållit på en hel timme eller? Ja, tack. Det är helt otroligt. Åh, gud, vad underbart. Ja. Ett par som alla andra följer dem alla.